lucköppningsdag. Och vi ska se vilket nummer. Jag hoppas att det är någonting på 30. Det känns som det. Nej, det var 14. Ja, bra. Okej. Jag har lite nästa där. Är det bra? Titta. Fint. Ho, ho, ho. Just like the ones. Finns det några snälla barn i stugan? Where the treetops glisten. God jul på er allihopa. God jul. Oj, tomten försvann. Oj, tomten.